Hej, jag heter Asa och jag ska väckna webbsnack hos Niki. Jag är välkomna till ett litet videoklipp. Det är till Twin som har gjort ett dokument. Du skriver brev i Word, som tutsa. Och så helt du Rio och så tröstar du av Rea Cross och du tröstar av Gem icke. Du gömmer inte ditt shell eller ditt dokument som du egentligen attlar där att gömma. Kvärt är så att göra. Och visste du att du kan faktiskt få det efter innan du minst lite innan för 4 dagar så första dokumentet efter och nu ska vi sätta på oss. Här har vi just ett Word-dokument och jag har inte glömt att det så vi att ett dokument 1 och jag har inte glömt det. Så nu får jag att släcka det. Jag tror det är cross och vi ska skunda mer så är just det agamic. Så finner jag att jag skulle faktiskt ha fått fältet efter så är just det här av Word öppna Word efter och så finner jag till skärmen efter här nere hvis jag får in av filer och senaste så här nere ligger en sån mappa som heter Gentan icke gemt dokumenter. Så klickar jag henne och så har vi en rikve av icke gömda dokumenten här på ett för att sortera upp på dato och så finner jag nu hur den sista filen som inte har gömt och trycker han och öppna. Man kan dubbelklicka. Och då får jag filen att repa och så kan det trycka gem som. Och det är rätt smart. Så hvis du kommer till att göra ett dokument som du har inte gömmer du blockar ner utan att gömma av oavsett så kan du alltid föra efter filen här. Det vill säga av filer och senaste och gentan icke gömda dokumenter så förstår att en mappe fram vid en rikve av icke gömda dokumenten hvis du också har såna och här filerna här där vi gömde i 4 dagar så minst till att minnas lite av en 4 dagar. Tack för det.